en långfilm som Ola och hans kompanjon Fred Andersson drog igång. Manuset. Står det upp, Gustav? Det är så? Mm. Ja, men det syns ju inte på spåret. Jag kan berätta hur gamla manuset är inspirerat av filmen. Jag tror att Ola kan börja lite där. Ja. Jag ska. Ja. Ja, det gamla monstret är en värmländsk skräckkomedi som jag vet inte hur man ska sammanfatta det på något vis, men inspirationen till filmen började lite grann faktiskt på Filmhörnen för en massa år sedan. Det var min första filmhörn som jag var på, och det var en film som heter Isidor som vann. Om ni kommer ihåg den. Och jag kommer ihåg att jag reagerade då att shit, vad hade hänt om den där hunden hade blivit tagen av ett monster? För det handlar om en liten gubbe där som i en störing och bor i ett litet hus och målar och grejer. Så försvinner hunden och så börjar jag liksom drömma upp ett annat scenario i mitt huvud. Vad som kunde ha hänt. Så att dels från det och sen inspiration utav min egen barndom och uppväxt i Hagfors och norra Värmland. Lite grann kommer själva grundkonceptet. Och den finns ett litet påhittat samhälle någonstans uppe i norra Värmland. Ja, Torsby och Hagfors någonstans. Där dyker upp ett farligt monster och börjar hajar folk på sig. Det är det här monstret. Jag är så dålig på sånt här. Jag är jättedålig. Det är ett lilla samhälle så finns det ett rumbidag. Det är ganska, inte så här jättebra rumbidag. Både Henrik och Gustav och spelar karaktär på mig i det här laget. Deras coach är en omfyrande... Kan du inte berätta om arbetet bakom, alltså hur ni finansierar? Det är ju jätteintressant. Ja, jag har ju fotat och alltså efter filmörnen där så tog jag upp den här idén med Fredrik och nästan 10 år sedan. Att det här skulle kunna bli en väldigt bra film. Alltså, dels ta en skräckfilm och en genrefilm som placerar liksom en äldre person som hjälper med huvudperson i filmen. Och sen gör en film som utspelar sig i Värmland. Och huvudpersonen i filmen är precis som Isidor. En gammal man som bor själv i en liten skugga. Med röda knutar. Eller vita knutar. Ja, farlig och röd färg. I Värmlandst. Med sin lilla hund. Och en dag så kommer en monster på ett annat hund. Det är väl lite... Men det har ju förändrats lite grann eftersom det finns andra karaktärer och andra sammanhang. Det finns en liten pojke som jag inte kan se den här. Den här pojken påminner lite grann om mig själv när jag var liten och nästan var glad för att trakassera dina gubbarna. Och där berättade jag inte så mycket om bakomfilmen. Ja, men i alla fall, under 10 års tid så har vi hållit på och utvecklat det här manuset. Och jag har jobbat på massa olika långfilmer och kortfilmer och sånt, och jag har sagt att efter jag är klar med det här ska jag göra det här inne också. Så det blir framtiden hela tiden, och så har jag sagt att det kommer kosta så mycket pengar. Till slut så sa Fred att men om inte du gör den här filmen så skriver en bok bara. Och så sa han, jag vill göra filmen först för att skriva en bok sen. Och då drog det väl igång. Då tog jag i kontakt med Henrik Sjöman, som är producent och skådespelare. Ja. Vi drog igång crowdfunding. Just det. Så vi gjorde en liten trailer som skulle utspela sig under höstmiljön. Ganska mycket vinter. Ja, det var inte det. Det var tanken. Och tack vare den trailern då, så lyckades vi liksom i våran budget för att kunna kicka igång det här genom att folk skickade pengar till oss. Och sen... Det blev ganska mycket i projektet och sådär, så vi kände att vi ville ha en kille till, och Gustav känner jag ju där, så Gustav kom upp också. Ja, berömda ballonskåret tror jag. Han är, jag tror jag kom in på att ni ville ha hjälp på en hemsida. Det var någon
riktigt i alla fall. Det var nog lite först. Men sen så blir det solsamt, medfullsamt i Henrik. Och vi satt ganska många kvällar, vet jag, med och vad behöver vi och hur ska vi fixa det? Epa-traktor. Det var mycket så här. Jäkla epa-traktor. Och sen började det bli sommar, det här var på våren, och sen började det bli sommar och tänkte nej nu. Och helt plötsligt så hade folk lite ledig tid. Så vi bara samlade gänget och åkte upp till Grava och bara började filma. Bara rakt av egentligen och bara körde scen efter scen. Och med det vi hade, jag hade stort sett noll i budget. Jag hade lite bensinpengar och lite blåbär i skogen. Jag åt faktiskt blåbär en hel dag när jag spelade in scenen. Det var väldigt såhär, nej, det var så spontant. Så det var ganska häftigt ändå att bara köra och se att det började. Och i och med att man började filma så kom själva gnistan igång också. Att, ja, men det började rulla på och vi hittade rätt bra miljöer att spela in i. Och skådespeleriet kändes bra. Och, ja, huvudpersonen Börje Lundberg som vi har är ju fantastisk. Ja, så är det. Han är ganska... Han börjar bli... Han är känd inom reklambranschen. Han har ju reklamfilmer som han varit med. Ja, den norska Sulten-filmerna. Ja. Så det är väldigt... Det är mycket internationella reklamfilmer. Det kändes väldigt roligt. Är ni liksom på väg att bli klara med filmen eller är det, när det... Jag sitter ju och klipper filmen själv. Det är enormt, alltså jag menar, det är 156 scener och det är uppe i 12 000 klipp nu. Över 100 timmar råmaterial. Jag sitter och klipper sedan förra vintern, men det är fortfarande en del kvar att göra liksom. Mm. Men jag vill jättegärna ha filmen klar till nästa sommar. Jag vet inte att jag ska ta halva mitt liv, men det har jag gjort. Så, men jag känner bara att det ska vara, det är klart när det känns bra. Jag vill inte släppa när jag är klart när det inte funkar perfekt. Men nästa sommar hoppas jag på att det blir färdigt. Hur lång blir den? Just nu så ligger det på en timme och 45 minuter. Och det är full fart hela tiden. Funkar det bra med crowdfunding? Rullar det in fortfarande eller? Ja, det var lite... Den har ju stängt upp. Ja, alltså, det stängde. Jag hade ett visst datum och så. Men det var ett jäkla jobb alltså. Och försöka få folk att investera pengar. Det gjorde ju folk också. Det var ju, jag satt och slet mig i håret och det där. Nådde ni målet som ni hade fått? Nej. Men då får ni inte de pengarna eller vad? Jo, vi körde en GoGo. Och de har så att oavsett så får man de pengarna som har kommit in. Ja. Jag tror det var inte så jättemycket. Sjukhus. Jag räckte de maskinen. Ja, precis. Så jag köpte ju min egen kamera också. Ja. Så jag lärde mig att fota till att göra den här filmen. Jag tyckte nu för tiden så blev det en bra fotograf. Så. Jag känner det. Alla utvecklas enormt på det här. Vad är det?